Zlatan sa igår att han hade anbud från Premier League. Du som har stenkoll på ligan, berätta lite grann om hur du tror han skulle passa där. Berätta om ligan, trodde du skulle säga. Nej, Zlatan skulle nog passa i vilken liga som helst, det tror jag. Det är klart att jag är mycket medveten om deras intresse också. Det har ju skruvats upp rejält här, inte minst sen matcherna mot Chelsea. Och folk vet att han har ett utgående kontrakt, så att det är klart att tidningarna spekulerar hejvilt där borta, och så kommer nog vara ända tills vi vet vad som händer. De är väldigt speciella, brittiska pressen. Vad tror du det är som tycker att han är så speciell för dem? Ja, men han är en av de stora fotbollsspelarna som håller på just nu. Och de senare åren har väl snudd på gjort det bättre och bättre hela tiden. Så att visst, det är en spelare som de aldrig, en av de få som inte har lyckats få till Premier League. Så det tror jag att de skulle se som en väldigt intressant grej och en intressant spelare och person att kunna följa borta i England om det skulle bli så. Av de stora klubbarna, vilken klubb tror du han hade passat det? Oj. De flesta tror jag, eller alla de stora klubbarna. Om man säger att han har anbud, som vilka? Jag har ingen aning, men jag kan tänka mig att ganska många skulle vara rätt intresserade. Om du får välja själv att placera ut honom i klubben utifrån hur de spelar och vad klubbarna saknar just nu, vad skulle du placera honom helst? Sunderland. Ja, exakt. Nej, men den klubben jag känner direkt så här, att kanske skulle ha mest nytta och mest behov att få in en sån stor stjärna som han, det skulle jag väl kanske säga United nu. Det känns verkligen som de skulle vara i ett stort behov av ett sånt namn och en sån världsstjärna som skulle kunna lyfta saker ännu högre där efter några tyngre år med deras mått mätt.